Då ser vi här nu, Daniel har ju för 2 minuter sedan skickat ut sitt rådjur. Det är alltså kök nummer 7, Daniel Myllen. Det fatet passerar nu längst bort till höger, Magnus Nilsson Fjärviken. Och det kommer tillbaks här nu förbi alla, så ni kan se det. Det är framför oss nu. Ja, och Danny är en av 2 som väljer att ta kvar sitt kött på själva sadeln eller på steken. Så det ni kommer se nu är att Daniel Myllen serverar rådjurssadeln på benet och även Jonas Karlsson i kök nummer 8 kommer servera sadeln så att säga på ben. De andra sadlarna benades ur i köken och man trangerade själva ytterfilén. Om vi tittar nu då på Fredrik Andersson, han kör på för fullt. Jag tror han är inne på sin det finns ingen tidspress utan han håller sig inom ramarna lätt. Det är 2 minuter kvar. Han har trangerat sina bitar och nu läggs de upp då med hjälp av Komin och med hjälp av Viktor Westerling. Och Fredrik har gjort en faserad rådjurssadel, serveras med rotsellerikräm, smaksatt med gräddfil, vasslekokt lök, helbakade rotselleri, friterad svartkål, granmarinerad spetskål, friterad fönsterlav, här har vi lavan, rostade hasselnötter i brunt smör, fänkålskrudité samt kryddsky. Den här lavan, den är... Ja, lavan är med, men den är en mild smak, tillför en väldigt härlig krispighet. Den är smart att jobba med. Man blir inte mossig för att man använder lava, menar du? Nej, nu har du varit i Göteborg. Göteborg för länge. Ja.